Jag tänkte ta upp en sak som jag alltid har undrat över. Alltså ni vet, när kända personer avlider så sänds det nästan alltid ett minnesprogram om den personen redan samma kväll. Och då har jag alltid tänkt, hur har de hunnit med det? Men i veckan fick jag svaret. Robin Paulsson växte upp i Åkarp, en liten skånsk by i Burlövs kommun. Det är en oansenlig plats. Ursäkta. Ja, men hej. Gör du ett reportage för mig? Nej, det är inget reportage. Det är ett minnesprogram. Va? Ja, men alltså, till när du dör. Du vet, det gäller att vara ute i god tid. Om du vill kan du kolla lite. Robin Paulsson föddes 1983 och var det yngsta av tre syskon. Robin älskade verkligen att underhålla. Det kunde man säga redan från tidig ålder. Och tur var väl det, för han var ju inte den skarpaste kniven i lådan. Om man kan säga. Nu är det väl ändå dags. Innan Robin gick bort jobbade han med många av de allra största inom underhållningsbranschen. Jag och Robin Paulsson var ju på en stor Sverige-turné för några år sedan. Och vi delade ju lika på allt, men ska man vara ärlig så stod ju jag för 90% av biljettförsäljningen. Så att jag borde ju få en del av arvet nu när han äntligen har dött. Många vilar i frid. Han var ett riktigt rövhål, om man ska vara ärlig. Ja, men det här är så, det här är så, hur kan ni göra så här? Det här är helt sjukt ju. Alltså, ni vet ju inte ens hur jag dör. Nej, och därför så gör vi ju olika versioner och sen väljer vi den som är rätt, så här. Robin avled tragiskt när han kvävdes av sitt eget snor. Nej, men det här... Robin avled tragiskt av en överdos av laktos. Robin avled tragiskt när Zlatan Ibrahimovic tröttnade på imitationerna och slog ihjäl honom. Amen. Har ni ingen som är liksom mer värdig, lite mer respektfull? Det här är bara... Ja, men den här tycker jag är trevlig. Robin avled stillsamt av naturliga orsaker, omgiven av sina nära och kära. Men precis innan dödsfallet så bajsade han ner sig. Det luktade för jävligt.